Hej, här kommer uppgift 1, 2 och 3 för provet jag hade i ekvationssystem, linjära ekvationssystem. Och jag kommer lösa det med de här tillrättalagda uppgifterna för näringsämnen. Jag kommer alltså inte använda någon matrislösning på miniräknaren för att lösa det här. Vi har ett fall här med Alice som pluggar i Uppsala. Hon bör äta 80 gram protein och 50 mg järn varje dag, säger Livsmedelsverket. Livsmedelsverket säger också ungefär att så här mycket näringsinnehåll finns det i makaroner och ketchup och sånt där. Och Alice som är student äter bara makaroner och ketchup. Och uppgift nummer 1 är att ställa upp ett ekvationssystem som beskriver hur mycket makaroner och ketchup Alice måste äta varje dag för att komma upp i den rekommenderade mängden protein och järn, men inte mer. Då ska vi se. Vi har, kan ringa in de intressanta uppgifterna. Vi har vanliga makaroner, de är här, och protein, för de har vi här, proteininnehållet, och järninnehållet har vi där. Hon äter också ketchup, och där. Och det här är alltså per 100 gram, det är ganska viktigt. Nu ska vi se om vi kan få ordning på det här då. Vi kan börja, oopsie daisy. Vi kan börja med att sätta upp lite beteckningar på variabler, och det är inte så dumt. Det är alltid ett bra sätt att börja. Vi kan kalla m för mängden makaroner, antalet 100 gram makaroner, det vill säga antalet hektomakaroner man äter. Den här tabellen här uppe är angiven per 100 gram, så det kan vara fiffigt att mäta i 100 gram. Då. Så kan vi ta k, varför inte? Antalet 100 gram ketchup. Okej. Okay. Alice ska få i sig, vad var det, 80 gram protein. 80 gram protein och 15 milligram järn. Det är liksom det viktiga i sammanhanget. Kan vi se om vi kan få ihop någonting av det. Vi ska få 80 gram protein. Kan vi se, någonting här ska bli 80 gram. Och det är mängden protein då, så vi kan kolla här uppe. Mängden protein i makaroner, det var 5 gram per 100 gram. Mängden i ketchup är 2 gram per 100 gram. Så om Alice då äter m hekto makaroner, så kommer hon få i sig 5 gånger m gram protein från makaronerna. Och på samma sätt så kommer hon få i sig 2k protein från ketchupen. Äter hon 100 gram ketchup, då är k lika med 1. Och då får hon 2 gånger k, det vill säga 2 gram protein från det. På samma sätt kan vi göra med järnet. Vi kan se här, vi har milligram järn här. 0,5 milligram och 1 milligram järn från makaroner och ketchup respektive här då. Och det ska bli 15 totalt. Kan vi se. Någonting här ska bli 15 milligram i det här fallet, men det spelar inte jättestor roll. Och vi ska se, om man äter m hekto med makaroner, så får man i sig 0,5 gånger m milligram järn från det. Så det kommer 0,5 milligram järn. Så mycket får man i sig för varje 100 gram makaroner äter. Och 1 milligram för varje hekto ketchup. 1 hekto ketchup är ganska mycket. 1k kan vi skriva. Jag hade inte behövt sätta ut den där rätta, men jag gjorde det ändå. Där. Och så sätter jag ut den där målsvingen, så har vi ett ekvationssystem. För det här. Och här har vi alltså svaret på frågan nummer 1. Vi har satt upp ett ekvationssystem som beskriver hur mycket makaroner och ketchup som Alice måste äta. Gott. Då kan vi kolla in frågan nummer 2 istället. Hur mycket makaroner och ketchup måste hon äta varje dag för att komma upp i det här? Och det här handlar om att lösa ekvationssystemet. Kan vi se hur vi kan göra det? Jag är lite sugen på att använda substitution, för vi har här k som ligger självt här. Så jag kommer ta och skriva om här. Ta vit penna igen. Vi tar den andra raden först. K är lika med 15 minus 0,5 m. Det här är alltså den här där uppe som jag har tagit hand om. Och då tar vi den andra raden nu då. 5
m plus 2 k. Kommer jag använda det här som k istället. 2 gånger parentes, sätt parentes runt här, annars kommer du få fel. 2 gånger k, 2 gånger 15 minus 0,5 m. Ska vara lika med 80. Upp i dig. Då tar vi och kollar bara på den här andra ekvationen. Den blir alltså 5m plus 30 minus och sen 2 gånger minus en halv m. Det är alltså minus m på det lika med 80. Det kan vi snygga till. 4m är lika med 50. M är lika med 50 genom 4. Och vill vi kan vi slå det på en räknare. Det gör det här nu. Lika med 12,5. 12,5. Okej. Och sen tänker jag återanvända det här sambandet här uppe som jag kallar för 1. Samband 1 ger oss att k är lika med 15 minus 0,5 gånger då 12,5 lika med, det här slår jag också på räknarna. 15 minus 0,5 gånger 12,5, 8,75. Okej, okay. Och det här kan vi då komma ihåg är antalet 100 gram. Hon ska äta någonting. Så hon ska äta 12,5 hekto makaroner och 8,75 hekto ketchup. Det är ganska mycket. Svar, kolon. Alice behöver äta 12,5 hekto makaroner och 8,75 hekto ketchup om dem. Det här är inte att rekommendera dem. Det är så mer än 1 kilo makaroner om dagen och värre får man ju då säga nästan 1 kilo ketchup om dagen. Det kommer att vara vansinniga mängder socker i det. Och det kan man, vi kan dra slutsats från det här att det inte är så lyckat att livnära sig bara på makaroner och ketchup. Så, jag tror jag stannar här just nu så gör vi en ny video med nästa fråga. Vi ses där. Hej då!